Ja, hallå allesammans, Limpen här och välkommen till en ny minecraft video här på min kanal och idag så spelar vi inget mindre än Lucky Islands. Två, oh, ett och go! har ni också, ni kan se nu här så har jag även en Diamond Pickaxe Det är eftersom att jag har en sån där typ kit eller vad man kan kalla det. Oh, tre stycken Lucky nice. Och den där, den där vill egentligen inte ha så vi slänger ut den sådär, vi kan slänga ut den också. Oh, inkommande meteor dusch. What? Okej, okay, uh, vänta. Kommer det komma... Oh, där kommer hon nu! Wow! Okej, så jag tar upp elektron här. Oh, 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 oh. uh, Okej, okay, då gör vi sådär. Okej, okay, vänta Så jag tror vi gjorde två stycken av sådana block. Uh, det blir alltså dissolving uh, block liksom, så... Uh, yeah. Ja. armor tänker jag väl kanske. Det borde gå. Ja, oh, det går hörni. Vi kommer få full... Järna armor, hur härligt är inte det där alltså? Ett till block hörni. let's go! Och... Eh, oj, nej men gud. Vad händer nu? Okej, nu, nu blir det lite så här åt ur det här vatten och ett träd och allt. Det... Det är lite och... Är det fortfarande meteor? Ja, oh, um, oh, tydligen. <laughs> okej, så vi har officiellt Iron Man här alltså i Minecraft och eh, ja, vi har så mycket järn nu, vi är till och med lite över här också Men sist vi spelade här så var det ju med duen också och jag har tränat lite grann nu sen dess Det är inte jättemycket men lite grann och eh, jag tror jag miss... Nej, jag tog upp pilbågen tror jag eh, Okej, så jag har två stycken av Frostcoats och jag vet inte riktigt om man behöver två stycken för det är ju en liten delay på dem Men jag vet inte om man har nytta med två stycken Nu ska vi i alla fall göra lite bröd här då där? Oj vänta, sådär, sådär och sådär. Och så kan vi även göra lite mer bröd, sådär, Rätt ungefär. Hmm, okej okay. så jag väntar tills han kommer ner här så tar vi då och försöker slå honom. Okej, okay, nu är han det, Där är han, kom hit, kom hit! Sådär. Oh. Nej, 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 nej! Hörde jag då? Oh kör! Okej, okay, eh, då ska vi se, då tar vi först och gör sådana här saker. Vi ska göra bröd nu här, eh, så vi har mycket mat här. Vi tar även det här lilla och nu brinner jag men vi, men vi fick ett, ett sånt där. Oh, nej vänta, säg inte Nej vi fick inte alls det. Vi började brinna och vi fick inga järnblock för att det brann upp. Så vi kan ju crafta lite bröd och sånt. Det tar vi och gör där. Och så där. Och vad fick? Okej vi fick en vanlig pilbåge och en entox Det är ju det vi behöver. Så vart vi har dra henne. Alltså okej okay, så jag vill nästan dra hit bort tänker jag. Så då gör vi sådär ungefär och så tar vi även och försöker nu att putta ner han här. Okej, så nu börjar han och och brinna och yes, där fick vi, honom han Kom igen, låt oss pricka Yes, där prickade vi honom men det är inte tillräckligt tror jag och oh, yes hörni, vi, vi körde ner honom Let's go! Okej så jag tror att det är två kills vi har hittills Då ska vi se, alltså vi vill spela taktiskt hörni men vi vill också hävda lite armor för att vi är jättelåga liksom på armar och då är ju frågan om jag kan göra ungefär något sådant där och japp, yep, nu hamnade vi här hörni, nu hamnade vi här och vi Flög ner. Oj oj oj, lava. Uh, det tar varit täcka med ett lackblock. <laughs> Sådär. Och ska så vi även ta lackblocket där och, ja uh, okej, okay, vi fick inte alls några bra saker. Det var lite bone meal vilket vi kan Slänga ut. Vi kan slänga ut den där också för att de där sakerna kommer vi inte behöva. Uh, Okej, okay, så vi gräver oss in här för jag ser att det finns lite saker här. Det finns lite lackblocks. Uh, ett lackblock här också. Oh, Rolling diamonds. Då ska vi se om vi kan göra det där och det kunde vi göra. Uh, jag kanske hade kunnat göra ett block också men jag är inte riktigt säker. Uh, Okej, okay, så nu behöver vi lite mat så då hugger vi bröd här. Alltså det här är typ det bästa liksom mat som man kan få mat på i alla fall som jag vet. Frågan är ifall att det här räcker ända dit bort vart han är och det gjorde det inte. Så jag tänker så här är det värt att liksom så smälta järn och sånt för att sen liksom få bättre saker och sånt? Vi kan ju dock dra härifrån men vi är inte så bra sak för det så jag tänker så här att vi kanske borde ta och smälta det ändå så att vi typ stoppar ut sådär. Helt enkelt så att vi sen kan få en järnarm tänker jag. Ah, just det vi har ju ett träd där så det kan vi ju hugga så att vi får såna här block så att vi sen kan göra jättemycket planks av det. Jag ska se hur mycket träd det finns här. Oh, det finns ju mer träd här också. Härligt. Bara vi nu inte heller blir nedskjutna för att det är ju rätt så stor chans liksom eftersom att jag inte har kollat någonting på vart de är men det där borde väl bli bra. Hopp, japp och det är lite hål och sånt i backen här men det, det får man ta. Det vi bygger oss upp här och här har vi ju lite block och sånt. Vi kan ta det. Eh, och, oh, ett eh, diamantsvärd med den ja, nice. Så det finns ju saker där borta men vi tar och bygger oss över till mitten här, eller jag tror det här är mitten i alla fall vi ska se och så där. Eh, ja, nästa mitten. Oh, hörrni, Knockback knockbacksvärd, let's go. Det kan vara riktigt bra eh, ifall att de liksom har bättre armors. Vilket de antagligen har. Alltså jag hade velat ha en e lightrunner så att jag hade kunnat flyga dit bort. Ser där hörni? Det finns diamant där borta. Uh-oh hörni, Uh-oh. Vi har en person här, så jag ska fejka så här att jag inte har ett svärd så kanske han um, drar ifrån och känns som att han kommer spränga upp hela sin Jag vet inte, uh, undrar ifall att det kommer Ja, oh, det är jättemycket under, vänta, känns som att den kommer spränga upp hela det här stället också Okej, okay, så är han galen liksom? Uh, Okej, okay, då, då är han här nu alltså uh, Jag ska se och uh, jag tror jag slog ner han. ja, hejdå Hörni, oh, det där var den enda personen kvar, let's go! Yay! Så undrar i fall att vi kan klara den här parkour Medan medans vi väntar på att matchen ska starta. Nu är det sista hoppet här och... Yay, vi klarade det! Go, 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 go! go. Okej, okay, så nu tar vi alla block här. så där. nice. Vi fick lite mat. Här får vi en kompass och kompassen gör så att den liksom visar vart personer är och sånt och den kan vara bra så här i slutet. Planen just nu är att ta lite mat så att vi sen kan ta och bygga oss över och såhär inte behöver oroa oss för mat och sånt. Oh hund, det här är så risk alltså. Han ha en pilbåge och sånt och jag har i princip ingen mer block utan jag har en sån här som vi kan Hoppningsvis stoppa ut där, när vi kan stoppa ut den där sådär och då ska vi se... Oh! Nej! Hej hej grisen! Men sådär är som sagt detta förfall allt för dagens Lucky Islands video här i Minecraft Så glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt. men inte vara med, med det så säger jag hejdå!